Hallå där godingar! Hej på er! Hej! Vi har glädjande nyheter. Nu är Globusen i Sverige Ja! äntligen som vi har längtat. Idag är det onsdag och hon kom till... Nu sa jag hon. Jaha, Ja. titta, det blir en hon alltså. Hon kom till Sverige i torsdags natt förra veckan. Så att hon har varit i Sverige nästan en vecka nu. Japp, och de jobbar på henne för fullt. För vi har ju massa grejer som vi ska ta och kitta henne med. Allt kommer kanske inte ske just precis nu, men det mesta i alla fall. Ja, alltså vi hade ju redan nästan gett upp vår sommarsemester att dra söderut. Vi vill inte göra det med Biggan av många olika anledningar. Just för risken av skador och allt sånt här. Ja, ni känner ju oss Ja. med cypresser i Italien, allt vad det nu är för någonting. Det är alltid någonting som händer och det vill man inte... Nu har vi ju liksom gjort allting så att den är superfin. Ja. Då vill vi ju att den ska vara kvar så. Så är det ju. Men i alla fall, så att glädjande nyheter. Har vi kommit fram till något namn? För det känns bara fel att kalla henne Globus Performance. Nej, vi har inte kommit fram till något namn. Vi kommer ju döpa henne såklart. Vi Men vi har massa olika förslag har vi. Ja. Som vi har fått utav er. Vilket förslag står där i närmst hjärtat, om jag får fråga? Ja, det är nog Miss D. Miss D. Miss Deslefs. Okej. Och ändå så kom vi överens om att det skulle vara någonting på B och ett kvinnligt namn. Ja, det står mig ändå närmast. Och annars så är det ju Berta. Big Bertha. Big Bertha, ja. Det är nog det namnet som jag tänker på mest när jag tänker på vår nya bil. Så är det Berta, faktiskt. Då har vi ju Bettan, Biggan och Berta. Då ser vi ihop påsen där. Ja, precis. Men har ni något annat jättebra förslag så skriv gärna det här nere. För vi har ingenting bestämt än. Kvinnorna på B, Helst. Men vi har många fina förslag som sagt. Lite kryp. Jag har en liten fluga här inne. Japp. I alla fall, vi går på semester nu på fredag eftermiddag eller fredag kväll. Vi hade tanken att vi skulle hämta ut bilen redan då. Nu ser det ju ut som att... Det inte riktigt blir för vi har inte fått reggskyltarna än. Nej, precis. Bilen är inte registrerad i Sverige nu. Detta här är ett helt nytt chassi. Eller det är ju ett Crafter-chassi. Men det är vissa uppdateringar som kommer på det här nya chassit då. Som Transportstyrelsen inte har fått till sig i de här CUC-dokumenten som kommer från Volkswagen. Så att Transportstyrelsen, eller konsulten till Transportstyrelsen här i Sverige jagar Volkswagen febrilt för att få in de här sista uppgifterna så att vi kan få ett svenskt registreringsnummer och börja använda bilen. Så håll tummarna för oss att vi kan komma ut någonting på semestern och testa henne. Ja, verkligen. Det känns så jäkla hopplöst. I allt det fina så känns det lite smått hopplöst. 2-3 man som håller på att jobba på den varje arbetsdag här nu och har börjat i fredags och kommer att hålla på till fredag denna vecka. Så det är mycket grejer som ska eftermonteras eller påbyggas på bilen. Det är ju jättestor inverter, det är jättemycket litium och massa ampertimmar. Belysningar har vi också, mycket belysning både i fram och på sidorna. Precis, i de här takrailsen som går runt om bilen så kommer det vara en massa LED-rampor och häftiga grejer. Även AC. Vi kommer att visa alla de här grejerna. Vi kommer att gå igenom varenda liten pryttel med er senare. Så är det. Och vi har faktiskt fått lite uppdateringar. Tack Jocke! Jocke från Upplev Äventyr bor ju inte så långt därifrån så han smet in och tog lite bilder till oss. Ja, så han är vår lilla spion i Tenhult på Hobbyfritid och Svea. Så vi kan ju lägga några av dem här uppe. Vi kastar in lite goda bilder här som Jocke har knäppt idag faktiskt. De är dagsfärska. Så att vi har sett att litiumbatteriet har kommit på plats, invertern har kommit på plats och även solpanelerna där kommer ni se på de bilderna. Där är ju lite andra grejer också, som sagt skärmbreddare, där ska på lite offroad däck, precis samma däck som vi har på den här bilen, BF Goodrich. Lite smått och gott kvar, såklart. Och all belysningen är klar också. Ja. Eller kvar, inte klar ja. utan Nej, kvar. precis. Så håll tummarna för oss att vi får den i nästa vecka i alla fall. Ja.
För att då har vi en härlig 4 veckors tripp som är... Ja, 3 då. Annars hade vi åkt på fredag. Men 3 veckor kanske, om vi har tur. Vi håller tummar och tår och gör detsamma där ute så att vi får ut den här bilen nu på fredag. Så fortsättning följer. Fortsättning följer, det är en riktig nagelbitare detta här. Och fan, jag ska aldrig köpa en ny husbil igen. Det är magsår. I alla fall inte någon som inte ens finns längre. För det är ju det som är. Det är ju så mycket nya grejer. Så mycket saker som, i och med att den inte finns än. Det är den första i Skandinavien. Så är det ju det här, det är första gången för allting. Så nästa person som köper den här bilen så är det ju liksom klappat och klart. Ja, precis. En liten kul anekdot i detta är att Lasse och Anneli, inte Ludde och Anneli, utan Lasse och Anneli i Vetlanda har köpt en likadan. Och den levereras ikväll till Tenhult. Den kom lite på efterkälken där, men så jäkla kul. De 2 första Globusarna mig veterligen i Sverige levereras ifrån Tenhult. Japp. Så att, det ska bli så jäkla spännande. Det ska bli så kul att visa er vår nya bil. Till och med vdn är ju med och petar i detta faktiskt. Och kikar och håller på att ringa Transportstyrelsen och allt vad det nu är för någonting. Så... Ja, han är en riktig klippare. Vdn på Svea Husbilar. Verkligen. Han har ju blivit... Du har han på speed dial nu eller? Ja, vi har dagliga möten, jag och Anders på Svea. Ja, så som sagt, håll tummar och tår. Nästa gång ni ser oss så blir det förhoppningsvis i en Globus Performance fyrhjulsdrivet. Det hoppas vi verkligen. Men njut av bilderna, för det är allt vi har för tillfället. Förutom de bilderna vi har i huvudet från Tyskland. När vi var nere i Izmir. Och det var ju inte våran. Ja, i och för sig där i slutet. Men den vi körde var ju inte våran. Utan det var ju en prototyp. Vi fick ju se henne inne på uppställningsplatsen bakom Detlefs fabrik. Japp. Där stod hon under ett skärmtak tillsammans med 1200 andra husbilar. Men vi ses och hörs snart. Tack för att ni har tittat. Bye bye!